Vad är det här? Smuts. Just det. Smuts, skit, dynga, lort, snusk. Se här, skitgrisar. Vet du hur många olika sorters bakterier som frodas här? 3028 olika sorter som alla leder till direkt dödliga sjukdomar. Så. Jag fattar inte varför du gjorde det så himla onödigt. Vi kommer ju bara få skit för det, eller hur? Han kommer inte att sakna dem. Och gör han det så vet han inte vem som har dem. Vi lämnar tillbaka dem senare. Jag ska åka då. Det ska vara tyst! Det ska vara tyst när man äter! De är så smutsiga. Alla kvinnor är så smutsiga. Vem ska bli min drottning? Var är du, min drottning? Jag börjar bli trött på det. God dag. Mitt namn är Torvald Bengtsson. Ja, jag är rektor vid härvarande grundskola. Ja, hej. Hej, hej. Ni har möjligen inte er man hemma? Nej, tyvärr. Så bra. Nej, jag menar, vad synd. Ja. Det gäller er son. Jag har ingen son. Rätta mig inte! Du ska vara tyst när jag talar till dig. Och släpp in mig, så jag får tala med dig om din dotter. Grön och grann i grottan. Tralala, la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 , lalalala. Är du helt sinnessjuk? Fattar du inte hur löjlig du ser ut? Du vet ju dessutom att jag är allergisk mot allt sånt där historiskt. Sluta löjla dig! Hej, hej, alla barn. Åh, framtiden. Framtiden. Jag slår vad om att i framtiden har de piller som gör att man inte åldras. Eller piller som gör att man blir yngre hela tiden. Nej, idiot. Då blir jag ju barn till slut. Usch! Tänk efter lite innan du säger något. Jag slår vad om att i framtiden så har de tabletter eller piller som gör att man blir smartare. Så jag kanske kan bli lika smart som dig, pappa. Jag är inte lika smart, såklart. Det är omöjligt. Det var roligt. Det var inte dumt. Det var det bästa du har gjort, pappa. Mer resurser. Han suger ut mig, den där muttertjuven. Vi kan väl sälja någonting som vi inte använder. Posten har vi sålt. Järnvägen har vi sålt. Skolorna har vi sålt. Museet? Det trodde vi redan hade länsat. Nej. Det finns fullt med saker. Fullt med saker man inte får ta på. Och så granen. Utmärkt. Ge dig iväg. Fantastiskt att ni lyckades resa genom det svarta hålet i en raket av trä. Det måste ha varit fasligt svårt. Ben! Nej, nej! Usch! Nej! Så bra att du ville komma. Kom nu, gubben. Så går vi och skaffar oss en björnfäll. Vakt! Va? Tajten där grottpärsen! Ben Hedhus! Nu! Ska du mörda dem? Nej, värre. Åh,
ska de tvingas lyssna på studien när han föreläser om raketen? Nej, man får aldrig, aldrig, aldrig låta känslorna styra viktiga beslut! Nej. Men vad ska du göra då? Jag ska bjuda dem på middag. Sagogrinet fungerar. Min önskan är sann. Framtiden är min. Bara min. Nu ska det omöjliga bli möjligt. Vi ska åka nu. Klä på det. Yes, du. Ska jag ta med tandborste och tandkräm eller har de ens tänder i framtiden? De har allt i framtiden. Du behöver inte ta med något. Skynda dig nu. Pappa, jag tänkte på en grej. Nu har vi ju bara ett sagogryn att åka till framtiden med. Men hur kommer vi tillbaks igen utan gryn? Det gör vi inte. Men... Idiot. Jag ska till framtiden. Varför ska jag då vilja åka tillbaka? Ja, men... Va? Jag struntar i nutiden och alla idioter som är där. Stackars ben. Pappa, du kanske ska hålla ihop bara lite grann. Ja, förlåt. Jag måste få säga hur underbart det är att vara med i den här gemenskapen. Och... Ja, nej, det var allt. Knulla mig. Befallde Ernst drevt. Visa vad du går för, dvärgjävel. Vet ut helt om. Jag makade mig i position och tänkte på Kim Basinger och Michelle Pfeiffer. Bättre och läckrare förmådde jag inte i all hast. Men Ernst Arselhål var faktiskt rätt så illa åtgånget. Det liknade från utsidan en glödande meteorkrater omgiven av torra buskar och taggiga snår. När jag stack in det jag hade till testiklarna kände jag dock med en gång att ringmuskeln var mer intakt än morfars. Även om jag bara snuddade vid slemhinneväggarna när jag bökade på så var skillnaden markant. Att greppa om gubbskinkorna vid höftknulorna var som att knåda slaktkött. Jag försökte få in en äggande rytm fast jag slank ur hela tiden och inte kände något som helst resultat. Morfar höll mig bakifrån och midjan och styrde fnittrande mina underlivsrörelser. Efter en stunds hetsk tystnad började Ernst skaka av undertryckt skratt. Han höll sig vådligt balanserande om käften men förmådde inte stänga inne sin sataniska glädje. Ho, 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 ho. Huga, hoppla, hurra, hihi, huva. Men ge det då, dra utan, det kittlar så förskräckligt. Men är du tokig, sluta någon gång, klantar Jesus laskpelle. Gud vad det killar, se så kille i baken. Atchua namma, aj, aj, kapten, amen. Jag lydde och drog ut den komiska grunkan ur det svavelångande hålet. Ernst vände ovikt på sig och slickade av sina egna skitrester från karamellklubbeollonet med den långa, mörkröda kameleontungan minst 20 centimeter utanför de strama getläpparna. Det var en dåres modpyret och det gillar jag skarpt. Därför ska jag skona dig och avstå från min spontana impuls att mosa dig som en lus. Jag ska inte rannsaka dina njurar, trots att du svek mig innan extasen nått klimax. Har du förresten glömt vad Buddha vråla i kuksugarsutran? Njutning, kärlek, älskog, lusta, glupskhet. Allt sånt skit led bara till smärta och fruktan. Och till er som sitter ensamma en sån här kväll så kommer en stor, stor julkram från mig.
knulla med.